Ellie Goulding med Burn. Innan hörde vi Simeon Ghost med The Ocean is a Whisper i morgonpasset i P3. Vad gjorde du i lördags? I lördags. Jag ägnade hela dagen åt min kolonilott. Först var det jobb. Mm. Och då är det sånt här som händer när man har en kolonilott. Att jag och Carl i kanske 2 veckors tid har pratat om att vi skulle behöva en stor tunna att elda saker i. Mm. Ni vet, en sån här stor, roligt, som ett oljefat. Och då har diskussionerna gått fram och tillbaka. Var får man ta på ett sånt? För jag kan inte ens föreställa mig, men internet. Har alla svar. Och då till slut hittade vi ett begagnat. Så vi åkte långt ut utanför Stockholm till ett villaområde där det var ganska vräkiga stora villor. Mm. Och köpte ett av en man som hade flera stycken på sin garageuppfart. Jag vet inte varför. Det här är ju D2-32-modellen, va? Okej, vi tar en bara. Vintage. Så åkte vi tillbaka med den för att eldningsveckan börjar ju idag, va? Mums, Philip fucking babba. Så nu ska vi stoppa ner en massa skit i den där tunnan och elda. Ganska mums. Roligt. Mm. Och så börjar man elda grejer som ändå inte är skit heller. Ja. Bara för att det tar slut med skit. Det är ju så att förra året så lånade vi en sån här tunna. Och det är ju det är någonting i en när man eldar och stoppar i. Ja, men det är någonting som... Uga, alltså, ja, de här glädjekänslorna inuti en. Och som du säger, de är så här, något mer måste vi väl ha den här. Så man vill bara elda och elda, det är underbart. Älskling. Så det gjorde vi. Och sen så, vi hängde på kolonilotten hela dagen och grillade och satt. Det var ju, alltså, det sånt var ju väder på riktigt. Sjuk, alltså verkligen så här. Nu kan man sitta här kortärmat och bara, va? Kom våren, det var underbart på alla sätt och vis. Ska man göra som Kodjo och köpa skor? Jaha, igen. Ja, du, återigen skiter du i det fina vädret. Vilket jag tycker hedrar dig på ett sätt. Alltså vi var ju ute tekniskt sett i det fina vädret. Ja. Vi åkte ju bil från vårt hem till ett köpcentrum. Bytte ett par skor, köpte ett par skor. De du har på dig? Ja. De var jättefina. Ja, alltså det är ju, jag kommer ju fram till att jag har nog nått den här... Vad är det där för leende du kör till kameran? Ja, men jag håller jag fram läget. Vi gör roliga grejer så här. Jag lite. Tror inte märket syns som det borde. But it's fantastic, kan jag säga nu när det syns. Ja, i alla fall. Bytte ett par skor, köpte ett par skor. Och jag vet inte om det här är någon sån här grej. Men, alltså jag upptäckte i mig själv en sån här... Men jag gillar ju de här. Och de är en färg. Men så finns de ju fler, så då köper jag en annan färg. För jag gillar ju de här. Men Kodjo, gud, exakt sån har jag varit i hela mitt liv. Ja. Jag har fått ganska mycket skit för det. Eller liksom, när man tar upp det. För jag är såhär, om jag hittar ett plagg som jag älskar. Ja. Alltså älskar. Då går jag tillbaka och så köper jag det plagget. Mm. I alla färger eller mönster. Och så har jag liksom det samma. Och jag kan förstå att folk tänker, har de bara samma kläder på sig hela tiden? Men det är ju ett koncept som funkar så bra för mig. En del tycker att det är lite så här, men jag älskar det. Jag har alltid handlat så. Jag håller med, men sen kan man också jobba olika liksom modeller men ändå samma typ. Exakt, ja. För jag menar, jag tycker det är ganska svårt att hitta någonting som man älskar typ rent klädmässigt. Mm. Så när man gör det, då måste man bara passa på och liksom in med 5 likadana, fast det är olika. Jag står helt bakom det. Alltså jag blev ju otroligt hånad för det igår. För vi hade en grabbmiddag, eller herrmiddag, som min kompis från Täby kallar det. Men det är bara, man säger sånt i Täby. För att ja, men du säger grabbmiddag. Vi säger grabbmiddag, även fast vi alla är män och gubbar nästan. Men, och då måste jag gå ner och hämta folk i porten. Så då går jag ner i de blåa skorna, hämtar folk. Och sen ska vi ner och så är det några som ska röka. Så går alla ner och då byter jag till de gråa skorna. Och det här blir direkt, alltså det är ju som att umgås med en flock med hyenor. Det blir så här, hur har du? Har du bytt skor? Man bara, ja. De bara, det är ju inte samma. Och sen där en halvtimme, de bara, ja men då ska du ha ett par andra skor när vi... Och sen liksom i typ en halvtimme så bara regnar det, smädningar. Ja, men du är så dum. Fast du vet ändå att det här är ditt koncept, så du är så här. Ja, och plus att alltså, så här, det här är mina kompisar som jag har ju känt sen typ dagis. Så att man vet att så här, det kommer bli som så här, det kommer gå runt, och det kommer gå runt, och det kommer bara bli roligare och roligare och roligare. Tills man själv sitter och bara, precis sån här är jag. I love you guys. Det är så skönt att hänga med er. Vi ser dig. Söt. Ja, så. Ni ser det fula men gör det roligt. Bara ni kan ta mina svagheter och göra det till humor. Älskar er. Ja, då fula jag. Så du handlade skor igår? Handlade skor. Och sen var vi ute på köpcentrum. Kollade upp saker. Jaha. Pilla på grejer. Kolla möbler. Kolla kök. Kolla
kakel. Allt för att slippa vårsolen. Ja, ja men jag hade fönstret öppet så jag fick in lite. Sheeran med Sing imorgon passet i P3 19 minuter i 9 är klockan. Efter 9 ska vi prata om engelska svordomar. Fuck shit cock cunt i svenska språket. Med en person som har forskat på detta. För vi använder ju rätt mycket, alltså kanske särskilt vi här. Ja. Men generellt i Sverige så använder vi mycket faktiskt engelska svordomar när vi pratar. Shit är ju en vanlig sån som tror nästan är svensk. Ja, det känns ju så. Så vi har inte gjort mycket för att stävja de engelska svordomarna i det svenska språket. Men sen finns det ju engelska ord eller svenska ord som blir... Nej, det var ingenting. Jag tar tillbaka. Okej, glöm det där. Jag försökte hitta ett motsatt exempel, men det fanns inte. Men alltså, jag tycker ju att det är intressant. Jag kan ju känna att engelska svordomar är ju lite mer uttrycksfulla på något sätt. Ja, jag tror att många har den känslan. Mm. Och det verkar ju som, inte för att gå händelserna i förväg, men det känns ju som att vi här i Sverige använder engelska svordomar lite grann för att förstärka våra egna nästan. Att det blir så här, vi tar ett kraftuttryck till. Jävla fuck you! Ja, men lite så. Jävla fuck you. Men wow, wow, wow! Vad sa du? Hör mig. Du är rädd för någonting. Fattar du det? Jävla shit fuck. Nej, men alltså jag tänker ju också att... det intressanta med det här är ju att jag kan tänka att vi använder det så pass mycket att man vet ju inte om hur illa det är utomlands. Alltså, hänger du med?
att man kan använda ingen engelsk fordon. Till exempel cunt är ju såhär... Ja, ja. Nej, men jag tror att det där kommer bli jätteintressant att höra, för att vi har ganska dålig koll, tror jag, på att vissa av de här uttrycken är liksom helt så här: nej i andra, och här slänger vi oss mer om, och det kanske vi gör när vi åker utomlands också. Mm. Det blir spännande snack, tror jag, men det är först efter 9:00, så att ni är beredda på det, alla som lyssnar. Tydligen är det så att Cameron Diaz, 41, aktuell med en ny film som heter någonting, kan inte sluta snacka om sex. Så pass till den milda grad att, enligt källor som är nära vänner till henne, att folk i hennes omgivning börjar bli irriterade på henne, för det är så jävla mycket snusk. Ja, men att, vadå, att hon skämtar snusket? Nej, eller berättar om sitt sexliv? Hela tiden. Alltså, en... Tell me more, bro. Nej, men enligt en kompis så, alltså, det är konstant, det är hela tiden, att det är så här, det går inte att ha en konversation med henne utan att hon bara, gud vad, vilket gott vatten, det är precis som när jag har sex. Exakt. Ja, det där kan ju bli jobbigt i längden. Jag skulle kunna hälla över mitt huvud, sen kan hon slicka upp det, bla bla bla. Alltså, det är verkligen så. Och tydligen att hon tid och otid kan sitta, se någon och bara så här, uff, honom, uff, henne, uff, dem skulle jag, så skulle jag ta hem dem, så skulle vi, bra. Och det kan vara typ till frukosten, när som helst, titt som tätt. Och det börjar bli ett problem då, enligt källor som är nära. Undrar vad det här är för källor. Ja, det låter verkligen som att någon är så här, nej, den där jädra helille Cameron, spriv ut det här. Ja, men pratar om sex hela tiden. Det är ju det, och jag läste artikeln först, och sen efteråt finns det ju länk till hennes nya film som heter Sex Tape, och då känner man lite grann, okej, då är känns det lite hanterat. Kanske från hennes management. Ja, men jag vill ändå hålla det här, den här myten vid liv, för tydligen har ju fått jättemycket kritik hos här superkristna i USA som är så här, can't talk like that, god damn it, Jesus will love you then. Och någon annan som säger, även om hon fortfarande är snygg, så undrar man lite om hon kanske skrämmer bort en del killar när hon är allt för frispråkig om sex, vilket händer ju jätteofta. Mm. Det var jättebra att skrämma bort de där. Även om hon fortfarande är snygg. Så kan det ju hända att hon pratar så mycket snusk att en kille kan bli så här, du verkar gilla sex lite väl mycket. Troligt. Jag ska vänta tills jag gifter mig. Så det är så. Ja, tack för ingenting. Nej, men jag tror faktiskt att det kan hända. Men och ändå. Try me.
Kent med La Belle Époque i morgonpasset i P3. Jag har hittat den. Alltså, den här listan har ju gjorts, den måste ha gjorts tusentals gånger i svensk historia. Mm. När det handlar om vad man stör sig på hos sina grannar. Ja, just det. Nej, jag har aldrig hört den för. Alltså, jag tycker att det här kommer upp, eller så är det bara vi som pratar om det här programmet. Jag vet inte. Nu har i alla fall gjorts en riktig slags undersökning. Sveriges bostadsrättscentrum. Mm-hmm. Gud vad spännande. Har kollat upp vilka som är de vanligaste klagomålen. Mm. Men då gäller det här bara bostadsrätter och inte hyresrätter. Ja, det så skulle det kunna vara om man tittar på detta namnet. Det framgår, det är en väldigt kort artikel från DN. Mm. De har bara liksom sammanställt. Här är listan på de vanligaste klagomålen. Och vi stör oss ju på väldigt många saker. Aha. Och jag tror att man kommer att känna igen väldigt mycket av det här. Shoot! Rökning på balkongen. Hatar det! Har ingen balkong. Att man inte städar efter sig i tvättstugan. Ludd i torktumlaren. Hatar det! Har egen tvättstug. Förlåt, men hur kan man... Okay. Ja. Oreda i trappuppgång med cyklar och barnvagnar som står i vägen. Har nog aldrig varit med om det. Någon som pratar högt i mobilen på balkongen. Oh! Medlemmar som skolkar på städdagen. Katter som kissar i sandlådan. Skällande hundar. Hög musik. Klappande ljud i trappuppgång. Ja. Fulla grannar. Ja. Pensionärer som hör dåligt med tvn på högsta volym. Men vad fan. Också charmigt. Ja. Och skrikande och lekande barn. Det här är det som folk hatar mest. Som sina man tappar grannar. Över. Ja. Vad händer med folk som borrar i väggen? Nej, det är inte med på listan. Alltså det är det enda som jag faktiskt kan bli så här. Alltså allt det här är ju i stort sett sånt som är någon slags vardag. Mm. Ja men det här, förlåt, man röker på där, så, var ska man annars röka? Man röker ju på sin balkong. In i sin lägenhet. Och även det här med att någon som pratar högt i mobilen på balkongen. Det är också så här. Ja, fast det är ju störigt på riktigt. Ja men det är ju ändå dens balkong. Ja fast det är ändå utomhus. Och det är ju inte dens luft runt omkring överallt. Men kan man ju säga om rökning också då? Ja, det kan man. Nej, men jag fattar. Jag kan också bli jättestörd på det. Jag kan bli störd på allt det här. Men när jag läser listan så slår det mig att det är så här... Det är mycket... Om man bor så är det liksom vardagliga saker. Och det här med hur många är det som går och knackar på och sen stackars pensionär som tittar på tv och bara, va? Så bara, kan du sänka? Det är så här, det är taskigt. Men jag inte. Hör inte bingolotto om jag inte har högsta. Du stör mig. Jag tror inte att att det här är grejer som folk konfronterar folk med, utan det är så svenskt att inte göra utan man bara stör sig. Knyter näven i fickan och bara, fy fan. För enda gångerna som folk ju ringer på, det är ju om det är hemmafest som håller på till 4 och liksom, då är man ju med om att folk är så här, pling plong, ursäkta. Jag läste någon artikel om en snubbe förra veckan som jag aldrig tog upp i programmet, som hade lackat på att hans grannar höll på att festa, 2 grabbar, jättemycket fest, går och säger till, och det är en så här pågående grej, så till slut så tappar han det, smyger in via balkongen i lägenheten, går in rakt fram till stereon, har med sig en sax, klipper sladden. Nej. Till stereon och går ut. Åh, vad roligt. Shit. Fick dagsböter. Ja, det där är ju olagligt. Ja, det är mycket för det där som är rätt. Men det är väldigt roligt. Alltså, vi fan snackar vad han har tappat det. Lever in en klipp. Så, sug på den. Hejdå! Godnatt! Ja, godnatt. Nu sover vi. Ska ringa till bostadsgästmänniskors saker och berätta om saker man stör sig på. Men också, det är lite mer intressant i den här att det är klippa sladd. Japp. Och det är stereo. Ja. Det var länge sedan. Det var ingen Spotify. Nej. Men man kan ju koppla mobilen till stereo. Ja. Det kan man också göra om man har en sån här flashy. Ja. Och då, jävlar vad mycket musik och ljud man hör till. Vilket statement. Ja. Ändå. Ja, smyga in och bara... Ja, det är övertramp på många håll och kanter. Men jag fattar, fast för det är så förnedrande när man inte kan... Nej, men när man bemöts elakt. När man är så här, hej, förlåt, men du, det var en grej. Och så bara, så blir man. Och så får den reaktionen, då blir man väldigt sugen på att klippa sladdar. Faktiskt. Men det är alltså olagligt. Det är alltså i allra högsta grad olagligt. Effektivt, men olagligt. Ja. Kan vi säga.
Beatrice Eli med Girls i morgonpasset i P3. 8:58 är klockan. Och efter 9 är det alltså dags för oss att prata om engelska svordomar i svenska språket. Då kommer Christy Bears Fägersten hit, som är språkforskare. Ja, så skickar jag den skönaste svordomar till... Nej. Ja, man har frågor redan nu kanske. Ja, absolut. Det, man är alltid välkommen att höra av sig till programmet via sms. Mm. Det uppskattar vi ju väldigt mycket faktiskt. Ja, 72250 skriver P3 Mellanslag. Alltså jag måste ju säga, en av mina stora svordomsinspirationer är ju Stifler från American Pie-filmerna. Jaså? Ja, älskar sättet att han kombinerar, eller ja... Kan du fuck me beautiful, alltså den? Ja, typ. Ja, sådana grejer. Han är att smäda samtidigt som du gör en komplimang. Nej, lite. Men han är nej, han kombinerar svordomar på ett nyskapande och banbrytande sätt, skulle jag vilja påstå. Ja. Så man sitter och bara, bra svuret alltså. Vi får se, det kan ju bli inspirerande timme framför oss. Ja, ja, jag ska hitta lite klipp så jag kan visa exakt vad jag menar. Ja, absolut. Det är ju trots allt folkbildning stor vi håller på med. Ja. Klockan är 9, det blir ekonyheter. Alldeles nyss kom uppgifter om att polisen nu har gripit 3 personer misstänkta för skottlossningen igår kväll på en restaurang i Skogås söder om Stockholm då flera personer skadades. Kjell Lindgren vid Stockholmspolisen. Ja, det är 3 personer som greps här tidigt under morgonen misstänkta för den här skottlossningen. Vilken del i det här de har, det är för tidigt att säga. Mm. Dessutom så är vi precis inne i en utredning om ett grovt våldsbrott där vi inte kan utesluta fler gripanden. Så därför måste vi vara väldigt restriktiva med detaljer i nuläget.
Vad är de misstänkta för? Det är mordförsök innan att de har kommit in på den här krogen och skjutit mot de här två personerna som ligger på sjukhus. Hur är det med de här personerna som är skottskadade? Den uppgift som jag har fått via stationsbefälet är att de fortfarande är kvar på sjukhus och jag har ingen exakt sjukdomsbild. Gick gripandet lugnt till? Jag har inga som helst uppgifter på att det ska vara något som heter. Kjell Lindgren intervjuades av Peter Johansson, P4 Radio Stockholm. Karolinska universitetssjukhuset hyrde i höstas in sig på privata kliniker för att operera patienter till en kostnad av 50 000 kronor per dag. Det visar P1-programmet Kalibers granskning. Orsaken var att man saknade egna operations- och narkossköterskor. Enligt Gunilla Tegerstedt, tillförordnad områdeschef för gynekologi vid Karolinska, var ett problem att de privata klinikerna bara accepterade komplikationsfria patienter, något som medförde att de sjukaste patienterna fick stå kvar i kön. Socialdemokraterna vill stimulera byggandet av nya hyresrättslägenheter och föreslår i sin vårbudget att 900 miljoner kronor läggs på det årligen, det skriver Dagens Nyheter. Pengarna vill partiet ta från det kommunala utjämningssystemet, vilket skulle innebära att landets 12 rikaste kommuner får betala. Sydkoreas premiärminister Chung Hong-won meddelade i natt att han avgår efter kritiken mot hur regeringen hanterat den svåra färjolyckan för 10 dagar sedan. Han bad om ursäkt både för att han inte kunnat förhindra olyckan och för att han inte hanterat den på rätt sätt efteråt. USAs utrikesminister John Kerry har i ett samtal med den ryska utrikesministern Sergej Lavrov tagit upp frågan om de tillfångatagna 8 OSSE-observatörerna i staden Slavjansk i östra Ukraina. Och Kerry uppmanade Ryssland att hjälpa till med att få dem fria. Det blir soligt väder i större delen av landet idag med bara lätt molnighet. Över de norra delarna av Norrbottens län väntas däremot mycket moln och lätt regn eller i fjällen snö. Ekot folkvaccin. Morgonpasset i P3. Älskar.